hälsar då Cecilia och Ann-Marie välkomna. Tackar så mycket. Tackar, tackar. Ja, hej, och det är jag som är Cecilia Beltramo och jobbar som verksamhetsutvecklare här på Studieförbundet Vuxenskolan. Och jag arbetar mycket med läsfrämjande verksamhet och utbildar högläsare och läsombud. Och jag kommer lämna över ordet här till en av våra fina högläsare i Linköping som heter Ann-Marie. Ja. Jag tackar för förtroendet att få berätta, och det känns jättekul att få göra det. Jag heter sagt Ann-Marie och jag kan berätta lite om mig själv till att börja med, tycker jag är viktigt. Jag är ju skåning som ni hör, och det har gått bra att vara högläsare här i alla fall. Jag tänkte att det kanske skulle vara problem, men det har inte varit. Jag är egentligen pensionär, och då såg jag för kanske drygt mer än 2 år sedan en liten lapp på biblioteket här i Linköping om att man kunde få utbildning till högläsare via biblioteket och Studieförbundet Vuxenskolan. Så det anmälde jag mig till. Och jag har i mitt arbetsliv har jag jobbat med sjuka barn och deras familjer och nätverk runt omkring. Sen har jag också erfarenhet av demens. Eftersom min mor blev dement och så småningom kom på ett demensboende och levde länge där. Så jag har umgåtts en del med äldre också, kan man säga. Jag har alltid gillat böcker. Jag tycker det är spännande med böcker av olika slag och vilka världar det kan bjuda på. Jag måste säga att den här uppgiften med att ha en grupp som jag högläser för har varit något av det mest givande jag har varit med om på sistone. Och de är alltid lika glada när vi ses och tycker att det är så fin stund vi har tillsammans, även om det bara är 45 minuter varannan vecka. Ja, och då Ann-Marie kan jag ju flika in här. För vi har regelbundna träffar, högläsarna och jag, och ofta en bibliotekarie också. Där vi ger varandra boktips och pratar om hur det går. Och efter första träffen så var Ann-Marie lite orolig och sa: jag tyckte inte jag fick så mycket respons. Jag vet inte hur det här ska gå. Kommer du ihåg det nu? Jag har nog glömt det mesta av det, men det är jättebra att du påminner mig. För att det är ju lite grann som att dansa, eller man ska vara den som för på något sätt och träffa människor som jag inte känner innan och som kanske har vissa problem. De flesta hör ju lite sämre. De kan ha en demenshistoria på olika sätt. Så det var lite svårt att läsa av vad de egentligen ville ha ut av det här. Det var det jag tyckte var lite rörigt. Och sen var det också så här att man renoverade kök och lite gemensamma utrymmen på boendet. Så vi visste inte riktigt var vi skulle vara någonstans. Men då tog medlemmarna i cirkeln ett eget beslut att men vi ses hemma hos varandra, hos oss som bor här. Och det funkar väl ganska bra, tyckte jag. Det var mysigt hem, trevligt. Men jag tror i efterhand att det var lite stressigt för dem att, för då ville de bjuda på kaffe och kaka också. Ja. Och det tog lite av tiden som vi skulle ha då av de här 45 minuterna. Ja. Men ganska snart, förstår jag, så lärde ju du känna deltagarna och upptäckte vad de uppskattade och hur de visade det. Så det kändes bra. Väldigt bra. Jag kan fortsätta med lokalen då, att den har vi fått en bra lokal just nu. Vi har fått ett eget litet rum som är som en liten utbyggnad med mycket fönster där vi kan stänga dörren och sitta för oss själva. För i mellanperioden fick vi sitta i något vardagsrum som var något allmänt rum. Dessutom personalen sprang mycket och de åt också där, de boende, ett tag. Så det tyckte jag var lite stökigt. För att det är viktigt att man får sitta i lugn och ro. Och den stunden vi har tillsammans
det är för oss. Det är liksom inte för någon annan som ska behöva höra. Det tycker inte jag heller att man ska höra. Nej, och vi ska säga här, jag har ju haft en grupp då. Och det har varit fem personer och det har varit samma personer mest hela tiden. Det är en som blev lite sämre, som var borta ett tag. Så har hon kommit tillbaka och tagit igen det hon har missat. Sen är det en som blev sämre som har fått sluta. Det är ju sånt som händer. Just det, jag tänkte jag kan berätta. De är födda mellan 1935 och 48 ungefär. Så det är ganska stor spridning. Ja, och vi var noggranna med att, eller jag var noggrann med att vi skulle sätta upp regler. Vad är det som är viktigt för vår grupp? Och då höll vi de alla med om att det är viktigt att det vi pratar om här tillsammans, det stannar inom gruppen, så att säga. Och så tyckte de också att det var viktigt att hålla tiden. Och det är ju inte alltid så att det blir på det viset, kan vi säga. Jag är i tid, även om jag har svårt att hålla tid så kommer jag alltid i tid. Och ibland får jag gå och hämta dem. Det är inte så långt, det är ett boende med lite korridorer. Och jag vet ju var de bor eftersom vi var hemma hos dem i början. Så ibland får jag gå och hämta dem. Mm. Ja. Och vi har också döpt vår lilla grupp till Läslusta, gemensamt beslut. Och de tycker det är viktigt att vi träffas. Och vi har det en fin stund tillsammans. Och också att vi ska kunna diskutera och samtala om det som kommer fram med orden i läsandet. Vad man har för erfarenheter och upplevelser och tankar kring det som vi läser om. Är det olika kön på deltagarna? Ja, det är det faktiskt. Ja. Mm. Ja. Det är en man och det är jag jätteglad för. Han brukar vara väldigt noga med tid, komma i tid och vara där och är nästan varenda gång. Ja. Ja, så det är jättekul. Jag frågade för att vi har ju sett att det är mest kvinnor som deltar i våra högläsningsgrupper. Ja, så det är bra. Och vi också, det glömde jag säga, men den första gången så försökte jag att vi ska lära känna varandra. Vi berättade om oss själva och vad vi har, om man vill. Man fick berätta så mycket man ville, inga krav där. Och vad man har jobbat med. Tänkte att det kunde vara bra kanske att veta. Men det kan jag känna idag att det spelar ingen roll vad man har jobbat med. Eller vad man har haft för relationer eller vad man har haft för familj. Det är här och nu som gäller, tycker jag. Ja. Ja. Och jag tycker det är viktigt att man förbereder sig när man ska ha en högläsningsgrupp. Och efter kursen då med Cissi och Kristina så fick vi jättemånga tips på böcker. Jättemånga och olika typer av böcker och så. Och jag läste många böcker och skrev upp lite små recensioner för mig själv. Vad jag tyckte om dem och så. Och jag visste ju som sagt inte vad den här gruppen ville ha. Och då hade jag visste att de tyckte om Else Johansson. Då hade jag läst en bok som hette, du måste titta här, Kvinnan som mötte en hund. Och det måste jag säga att jag tyckte det var en mycket deprimerande bok på många sätt. Och en ensam kvinna skildrade det. Så den har jag varnat för. Utan jag började då med en lättläst bok som hette Prästen med grönt hår och Martin Palmqvist som har skrivit en hel del böcker igen. Sen bestämde vi oss för tillsammans att det skulle ändå bli Else Johansson. Och flera hade läst hennes sviter om Nancy. Så då började vi med Glasfåglarna. Och det blev jättebra. Den läste vi på 2,5 månader som lättläst faktiskt. För ibland kan jag tänka, och vad hinner vi på de här 45 minuterna? Ja. Men man hinner faktiskt ganska mycket ändå. Mm, så är det. Och det är ju många som tycker att 45 minuter orkar jag inte läsa. Man kanske inte orkar lyssna. Och då kanske man läser 15-20 minuter. Mm. Har lite småpratspaus och så läser man 15-20 minuter till. Mm. Precis. Mm. Ja. Det är riktigt.
Och sen efter glasfåglarna så fortsatte vi med Nancy. Vi hoppade över Mosippan. Jag vet inte vad, jag tror att det var så att den boken inte fanns inne. Och då blev det Nancy som vanlig bok. Så det är ju ganska långa meningar tycker jag. Krångligt språk och lite dialekt. Så ibland så haltar jag där. Men det ordnar upp sig till slut ändå. Ja. Och när vi har vårt träff, då brukar vi göra som så att vi pratar om hur vi mår just idag och för stunden. Om det är något som har hänt sedan förra gången som de tycker de ska dela med sig av. Och jag brukar också försöka göra en resumé av det vi läste förra gången. Och försöka få deltagarna att hjälpa mig att komma ihåg vad det var. Det kan hända att någon har varit borta förra gången. Och så kan det också vara bra för få tillbaka minnet, lite vad som hände då. Sen brukar jag också under tiden jag läser försöka att stanna upp om sånt som jag tänker kan vara berörande. Jag kan tycka att det är mycket, i alla fall i glasfåglarna var det mycket med alkohol och sprit. Och det var ju en del som blev berörda av det. Det diskuterade vi då. Och det var även en del, som du sa Cissi, sex scener, mycket sådana ord. Och då får man ju... Men jag har läst det mesta, ordagrant, till min grupp. Ja, det kan man säga. Och ibland är det ju så just i de lättlästa böckerna som är omarbetade för att flyta på lite enklare för målgrupp som inte orkar en vanligt skriven bok, att det blir väldigt konkret. Och då blir beskrivelsen av samlevnad och sex också väldigt konkret. Och då, det är också extra viktigt att vara förberedd då. Precis, det är det. Jag tror att klockan rullar på. Ja, men jag ska prata på. Det är inte så mycket kvar. Nej. För jag har ju försökt att liksom införa annat, som till exempel prata lite mer kring ransoneringskort och krigshändelser och så. Och det lyssnade de på. Men hade lite minnen från den tiden också, kan jag säga. Sen tycker jag är det viktigt att tänka på att om man nu läser för äldre personer, känna in och kanske prata med den kontaktperson man har. Om det är något speciellt att behöva tänka på. För jag märker ju att alla har nästan någon liten demens på olika sätt. Det märker jag och... det är viktigt att tänka på det. Och en gång var det en kvinna som blev jättearg på en annan deltagare som satt bredvid henne i soffan. Och hon fick skälla färdigt. Och sen pratade med den hon skällde på efteråt. Och det här var ett beteende som hon hade märkt förut. Hon hade dessutom jobbat inom psykiatrin. Så hon tog det inte så hårt. Men jag såg att hon blev lite illa berörd ändå. Sen pratade jag också med min kontaktperson hur vi skulle, hur jag skulle bemöta det här om det hände igen. Det har inte hänt igen. Vad skönt. Ja, det var skönt. Vi försöker utse en kontaktperson på enheterna där vi har högläsare. Så att man har någon som man vet är den man kan vända sig till om man behöver drifta något kring läsestunderna. Precis. Sen vill jag också ta upp det här med att de flesta äldre hör ju lite sämre. Så det tycker jag att jag behöver förhålla mig till. Sen kan jag inte hålla reda på vilket öra de har sämre på. Så de får säga till om det är så. Ja. Men jag måste bara säga att för nu märka tiden in och ut här. Att, de brukar alltid säga när vi slutar att amen, de älskar ju Elsie Johansson. Hon är så bra på att beskriva verkligheten. Hur det är och hur det känns. Och så ser de så lyckliga ut. Ja. Och jag längtar också till de här stunderna, precis som de gör. Så det är fantastiskt. Och man måste vara lyhörd och lyssna på dem och bjussa på sig själv. Härligt, Ann-Marie. Tack snälla du. Och vi får njuta av Ann-Maries inspiration och högläsning några gånger till. Och sen vet jag att hon ska fara vidare ut i världen. Men nu i november så utbildar jag nya högläsare. Så sprid det, hörni. Hör av er och anmäl er för att bli nya högläsare.
Ja, men då tror jag vi tackar för oss här. Ja, ta gärna emot frågor om ni har några sådana. Eller synpunkter. Tack så mycket. Tack så hemskt mycket, Ann-Marie och Cecilia. Mm. Jag ser inga frågor i Q&A. Mm. Men nej, alltså det som slår mig är ju det här vikten av kontaktperson då, Cissi. För jag menar, den här situationen som du berättar, när det blir gruff och då behöver man ju någon att vända sig till. Och det är ju så att har vi fått en kontaktperson, vilket vi alltid ber om att få, så är ju den kanske inte alltid i tjänst när högläsningen pågår. Och då får man helt enkelt ge sig ut och fånga upp någon annan person på avdelningen. Mm. Men man kan ju alltid mejla eller höra av sig till sin kontakt sen efteråt också. Precis. Men det är jätteviktigt, och vi trycker väldigt på att enheterna verkligen ska vilja ha en högläsare hos sig. Mm. Så man känner sig välkommen och blir bra bemött. Mm. Nu kom det något i chatten, såg jag. Ja, det var nog internt, aha, tror jag, va? Var anmäler man sig om man vill bli högläsare? Då anmäler man sig till mig, cecilia.beltramo@sv.se. Man kan gå in på Studieförbundet Vuxenskolans hemsida, sv.se. SV står för Studieförbundet Vuxenskolan. Mm. Och det är jag som håller i det just nu i flera av kommunerna. Och jag kan utbilda från flera kommuner. Vi kan köra som vi gör nu, både via skärm och fysiskt. Mm. Så varmt välkomna. Tipsa era vänner och bekanta. Ja, det tar vi verkligen med oss. Och den kommer pågå 9 och 10 november. Nu har vi någon mer i chatten, så är det. Ja, men det var intressant. Det var så. Mm. Ja, ja. Återigen, tack ska ni ha. Ja, varsågod. Tack. Då säger jag istället välkommen till Jenny Friman, som ska berätta om lättlästa bokcirklar och om att skapa läsmod. Då ska jag återigen först bara påminna om att man kan ställa frågor till Jenny i den här Q&A, så tar vi upp dem sen i slutet innan hon är riktigt färdig där. Varsågod, Jenny. Tack så mycket och hej allesammans. Jag tänkte att jag vill gärna sätta igång min PowerPoint här, så jag tänkte försöka mig på detta. Hoppas det funkar fint. Så kan, oj, ser alla min skärm nu? Ja. Ja, vad bra. Men då kör jag igång. Jag heter som sagt Jenny Friman och jag är jätteglad att ha blivit inbjuden hit och träffa er idag i rutan och få prata om lättläst litteratur och att arbeta med lättlästa böcker i bokcirklar. Jag tänkte börja med att presentera mig. Jag heter Jenny Friman. Jag arbetar som kulturpedagog i en verksamhet i Lund som heter Kulturcentrum Skåne. Och Kulturcentrum Skåne är ett kultur- och kunskapscenter med en eftergymnasial kulturutbildning och en daglig verksamhet som arbetar med kultur för personer med intellektuella och eller kognitiva funktionsvarianter. Och på Kulturcentrum Skåne så sysslar man då med konst och teater och musik och ja, alla konstnärliga uttryck man kan tänka sig. Och i min roll som kulturpedagog så arbetar jag ju främst med att stötta upp det här arbetet i den dagliga verksamheten. Så jag är handledare i en skrivargrupp exempelvis, och en fotogrupp och en bokcirkel. Och det är anledningen till att jag är här idag då. Här är bokcirkelsgänget på bild. Och i nuläget är det 9 deltagare från den dagliga verksamheten som är med. Det är jag som brukar kalla mig samtalsnavigatör, på tal om det här med att dansa och liksom lite grann leda samtalet. Vi är också en bibliotekarie från Lunds stadsbibliotek som heter Petra Rånberg,
som är fantastiskt kunnig kring det här med lättläst litteratur. Och bokcirkeln är ett samarbete just med Lunds stadsbibliotek. Det har varit igång sedan 2013 då det initierades av biblioteket som frågade oss om vi var intresserade av att ha en lättläst bokcirkel. Och det var vi, och vi utvecklade den med tiden också. Med det här gänget som ni ser på bilden, i nära samarbete med dem, har jag också skrivit den här boken som heter Bokcirkel lättläst. Skapa läsmod hos läsare med funktionsvarianter. Och den gavs ut 2020 på LL-förlaget. Och jag är lite partisk, men jag tänker att den riktar sig till alla som vill arbeta läsfrämjande med lättläst litteratur. Eller som är intresserade av bokcirklande. Ska vi se, gå vidare. Ja, idag tänkte jag lägga upp det här samtalet med er. Att berätta då utifrån mitt perspektiv naturligtvis om hur vi arbetar med lättläst litteratur och läsning och bokcirklande i vår grupp. Och jag tänkte utgå från ett uttryck som vi använder oss ofta av, som är läsmod, som ni ser här på bilden. Ni kommer under det här samtalets gång få träffa delar av bokcirkeln. De kommer vara med här med citat och bilder. Och de kommer att berätta om sin läsresa och sådär. Ja, och jag har jättemycket att säga om det här, men jag har ju försökt att komprimera det så mycket som möjligt. Så känner man att man vill ha en mer fördjupad bild av hur vi arbetar, så rekommenderar jag såklart boken som ni ser liggande på soffan där. Ja, men vi börjar. Läsmod helt enkelt, det var ju där vi skulle börja. När vi pratar om läsmod i vår bokcirkel, så brukar vi prata om den här, då tänker vi att det handlar om den här processen som gör att man vågar tänka på sig själv som en sån som läser böcker. Att man ser sig själv som en bokläsare. Och vi tänker att man måste kunna göra det, man måste kunna identifiera sig som en bokläsare för att kunna hitta lusten. Och det här uttrycket, det föddes lite grann när vi en deltagare berättade. Vi pratade väldigt mycket om våra olika erfarenheter med läsning, tidigare erfarenheter. Och en deltagare berättade en anekdot från sitt liv om hur när hon växte upp, att hennes syster hade varit en riktig, riktig bokmal. Och liksom plöjt böcker efter böcker. Och hon var avundsjuk på sin syster för att hon nådde inte in i de här världarna. Hon hade inte tillgång till detta. Så hon hade helt enkelt bestämt sig för att vara en sån som inte läser böcker. Så det blev en uppdelning där. Hennes syster var en sån som läser böcker. Och hon själv var en sån som inte läser böcker. En identifikation liksom i det hela. Som då hade hållit henne från böcker i resten av tiden i livet. Och jag tänker att nu sitter vi här, många från bibliotek och högläsare, och jag hörde precis folk som berättar hur mycket böcker har betytt personligen. Och så har det också varit för mig. När jag var liten så var ju historier och böcker det bästa jag visste, och jag älskade att liksom läsa sorgliga böcker som fick mig att gråta, för det fick mig att känna mig äldre och klokare. Och jag bar alltid med mig böcker i ryggsäcken, för jag kände att det gav tyngd liksom där bakom ryggen. Och det var en trygghet. Och jag tänker att så är det nu för väldigt många av er här. Det finns ju också kända författare som har pratat om det här. Och många andra människor naturligtvis. Exempelvis Bob Hansson här som vi ser på bild, poeten och författaren. Han har sagt väldigt fina ord om vad läsandet kan betyda, tycker jag. Han har sagt, man föds in i en liten värld. Man läser sig ut i en större. Och jag tycker att det är precis spot on. Det är det böcker kan betyda. Liksom. Likadant Bodil Malmsten som har skrivit den fantastiska boken Mitt första liv. Där hon berättar om sin uppväxt. Och vad läsning och texter och böcker och skrivande kan betyda. Hon har sagt att flytta ut ur sin egen hjärna och in i en annan människas hjärna är den största resan en människa kan göra utan att dö. Och det är ju så, kan jag känna. Det är fascinerande och det är jättehäftigt. Så när vi fick frågan om att vara med och skapa en lättläst bokcirkel,
så tänkte jag, wow, det här kommer att bli så bra. För på Kulturcentrum Skåne så finns det jättemånga deltagare som är kreativa och som bär omkring berättelser. Och jag tänkte, det här kommer att bli så himla fint. Tillsammans kommer vi få uppleva den här kraften som Bodil och Bob pratar om. Men det var kanske lite trångsynt om jag bara tänker att alla hade samma bakgrund precis som jag med böcker och samma erfarenhet och samma känsla för det. Och så är det ju naturligtvis inte. För det som jag liksom har kopplat till litteratur och säkert många av er också. Alltså avkoppling, att få lyxen att läsa, att kunna resa och utvecklas. Det är inte så för alla. Tidigt i bokcirkeln så upptäckte vi att det fanns ett motstånd till just läsning från flera håll. Många ville vara med i en bokcirkel, det kändes bra, man ville inte läsa. En del hade med sig dålig erfarenhet från skolan. Läsning hade inneburit prestation, en dålig prestation som man inte kunde förhålla sig till. Man nådde inte upp. Och man hade bestämt sig återigen då för att bli en sån som inte tyckte om böcker, som inte läste. De liksom positiva egenskaperna hade liksom förskjutits. Det hade blivit en kamp istället. Malin i vår bokcirkel, hon berättade om det här. Hon säger så här. Jag jämförde mig med mina klasskamrater. Det kändes som om de förstod böckerna mycket snabbare än vad jag gjorde. Trots att jag kunde sitta med en och samma bok och kämpa länge. Den där gången jag slängde boken i väggen tänkte jag att jag aldrig skulle läsa en bok igen. Mm. Det är jättesvårt. Jag kan berätta nu, jag kan avslöja att Malin läser jättemycket nu. Hon läser och lyssnar framförallt på Legimus. Det har blivit en nyckel in i hennes läsande. Men när vi började bokcirkeln så började vi på helt olika nivåer helt enkelt. Och med olika läseryggsäckar. Så ja, det krävs mod. Det krävs läsmod för en del. För att bli en sån som läser böcker. Men jag tänker också att det finns lite andra komponenter som kan vara bra. Och jag tänkte dela med mig av dem. Så mitt första tips är att läsa tillsammans. Att inte vara ensam med läsningen. Och nu kommer jag från en bokcirkel och då är det ju givet att man är en grupp, en cirkel, som hänger samman. Men även tänker jag om man arbetar med enskilda personer, om man läser tillsammans med en enskild person, man är lärare exempelvis och har personer som vill sitta själv och läsa enskilt, så tänker jag att det är bra att skapa vägar för personen att dela sina läsupplevelser så att det inte blir isolerat. Det här är Tove på bilden här. Hon har pratat om det här att vara med i en bokcirkel och vad det har betytt för henne att läsa tillsammans. Hon säger, jag får en bild i huvudet av det jag läst och Malin får en annan. I en bokcirkel så lånar man varandras fantasi. Mm. Och det tycker jag är fint, att man lånar varandras fantasi. Jag tänker också att man lånar varandras kunskap och klokhet när man är i en grupp och när man pratar om böcker. Man delar med sig och man tar av mångas kunskaper. Så det tycker jag är fint. Det blir liksom ett kollektivt utvecklingsarbete när man gör saker tillsammans, när man läser tillsammans. Ja, nästa sak som jag vill tipsa om, ganska självklart egentligen, det är att hitta rätt litteratur, vilket kan vara väldigt svårt som vi precis hörde högläsaren berätta om. Och naturligtvis en balansgång. Men också återigen det där med att hitta rätt sätt att läsa. Det är kanske inte för alla att sitta och hålla i en bok. Högläsning har vi ju precis fått bekräftat kan vara ett fantastiskt sätt att läsa på. Lyssna på böcker, talböcker, ljudböcker och alltså Legimus är fantastiskt, med en fantastisk tillgång för många. Det kan också vara att man sitter i grupp och läser för varandra. Och som helst, att man hittar olika sätt så att man inte låser sig in till ett sätt. För det blir inte bra. Malin har pratat om det här. Det var Malin som kastade boken i väggen. Hon sa att läsa och lyssna är två olika sidor av mig. Egentligen spelar det väl ingen roll hur det görs, utan att det görs. Mm. Och sen samtalet, tänkte jag, oj där kom Selma Lagerlöf med hörlurar. Så
samtalet tänkte jag då tipsa om sen. Det är också en ganska självklar grej att det ger mycket för läsningen om man får prata om det man har upplevt. Det här är en teckning som Alice Lund Papjanik i vår bokcirkel har skapat som illustrerar att prata. Det flyger fjärilar om munnen på mannen på bilden. Ja, och återigen, i en bokcirkel så snackar man ju böcker, det är liksom själva konceptet. Men jag tänker att det är liksom väl värt att peka på igen. Det kan bli så fantastiskt, vi har så otroliga samtal i vår bokcirkel. Det är fria samtal nu, vi pratar, alla ingångar är tillåtna och det blir helt fantastiskt. Nu har vi övat i nästan 10 år på detta. Och det är inte lika självklart att bara gå in och hålla ett fritt samtal. Men det finns ju många fina samtalsmodeller att använda sig av. Jag kan exempelvis tipsa om Aidan Chambers samtalsmodell Tell Me. Där man utgår från 4 olika punkter när man pratar om boken. Här är Eva på bild och jag pratar väldigt yvigt. Eva har sagt att det är viktigt att reflektera över det man har läst. Prata i gruppen. Det är viktigast av allt. Det ger ju återigen en förståelse för det man har läst om man får verbalisera det och lyssna på vad andra säger om det. Ja, ytterligare ett tips som jag har, som har betytt jättemycket för läsmodet i vår bokcirkel, det är att arbeta kreativt med det man läser. Och det kan man göra på 1000 miljarders olika sätt. Vi har gjort allt möjligt från att skriva små dikter utifrån titlarna på böckerna vi har läst till att försöka skapa en väldigt amatörmässig, men i alla fall podd där vi liksom pratar tillsammans. Här på bilden ser vi Vilhelm Moberg som sprattelgubbe som Alice har skapat. Den här sprattelgubben hade en litet snöre som man kunde dra i så att han vinkade. Jättefint litet verk. Som var med oss när vi läste hela Utvandrarsviten. Bredvid är det Malin som tecknar mycket. Här har hon gjort en illustration utifrån Utvandrarna. Man kan se Kristina tänka på den farliga överfärden. Och när man ser Karl-Oskar tänka på den röda stugan. Här är foto. Vi har haft Maria Timofejev som är en annan deltagare. Fotograferar mycket. Hon hade en fotoutställning på ett bibliotek i Lund där hon tolkade de lättlästa böckerna vi har läst med foto och text. Här har hon tolkat huvudkaraktären i Stolthet och fördom av Jane Austen. Där står hon vågar vara ensam och njuta av detta. Ibland blir hon taggig i kanten. Hon är ett ensamt vackert blad. Och här är Peter som målar mycket och också gör serier av det han har läst. Så här är från Nybyggarna, en liten sekvens när de nya grannarna Olausson kommer och skäller på Karl-Oskar och Kristina för Ulrika har ett dåligt inflytande på dem. Och längst ner är det Karl-Oskar som ryter tillbaka. Peter han komponerar också musik så att han... När han har läst en bok så sätter han sig en stund och funderar på hur den låter. Och så gör han ett musikstycke. Och det är ju såklart avancerat. Det skulle inte jag klara av. Jag är noll musikalisk. Men jag tänker det här med att arbeta kreativt med böcker. Det behöver inte vara så stora insatser som att skapa ett helt musikstycke. Eller göra en datoranimation med de häftigaste datorprogrammen. Det kan handla om exempelvis om man högläser tänker jag för... på ett äldreboende, så skulle det kunna vara att man visar bilder från miljön där boken utspelar sig. Man skulle kunna ha föremål som skickas runt som man får känna på, som handlar om föremål som finns med i handlingen. Då, tänker jag. Man kan göra det på så många, många olika sätt. Jag tänker att det handlar om att göra något aktivt som man hänger upp läsningen på. Någonting kreativt som man kan bredda upplevelsen. Ja, så det var de tipsen. Snabbt vill jag också bara tipsa om att dokumentera läsresan. Och dokumentera, det är det tråkigaste ordet jag vet. Men jag tänker att det handlar egentligen om att man försöker fånga läsresan i bild och ord. Det kan vara att man antecknar under ett boksamtal.
Här till exempel ser ni en tavla på bild. Det är Tove i vår bokcirkel som har läst Jane Austens Emma. Och så förklarar hon för oss hur hon kände inför den boken. Hon sa, ja, men det är som en cirkus. Det är en kärlekscirkus. Jag tänker, bara bestäm dig vilken kvinna du vill ha. Förvirra inte till det mer. Så det skrev vi upp och så gjorde vi en tavla av det. Och i rummet där den här tavlan hänger, hänger det flera sådana citat. Jag tänker att det är bra att dokumentera av framförallt två anledningar. Dels så är det ju för samtalsnavigatören, handledaren, högläsaren. Det kan ju vara ett sätt att komma ihåg, att påminna sig om vad som sades om böckerna, vilka böcker som gick hem, vilka det blev fina diskussioner av och så vidare. Det kan också vara för deltagarna att när den här citatet kommer upp på väggen, när bilder från när man sitter och läser böcker kommer upp på väggen, så får man det bekräftat att det är faktiskt viktigt, att det betyder någonting. Att det man sa lyssnades på. Och det tänker jag att det är av superstor vikt. Så för att sammanfatta det här då. Läsmod. Det kan man få på flera olika sätt. Fem olika sätt här som vi har pratat om nu. Det är att inte vara själv med läsningen. Att hitta rätt läsning, men framförallt att hitta rätt sätt att läsa. Som passar för personen i fråga eller gruppen i fråga. Och så det här med samtal. Att prata jättemycket om det man har upplevt, tyckt, tänkt, känt. Om man har läst böcker. Att hitta kreativa ingångar. Och som sagt, det kan handla om allt från att liksom, faktiskt sätta sig ner och måla. Till att hålla upp bilder. Det handlar om att aktivt få någonting att hålla fast läsningen i. Och så då sist, dokumentera läsresan. Mm. Alice i vår bokcirkel som hade gjort den här bilden med fjärilarna som flög i munnen. Hon har formulerat sig väldigt fint när det gäller hur hon tänker om varför. Det är viktigt att få läsmod, att få läslust och att få rätt till rätt läsning, så att säga. Hon har sagt så här. Det handlar om någon slags självständighet. Jag vill fixa detta. Det är viktigt att förstå saker liksom. Det blir knas annars. Sen kan jag ju inte alla ord eller så, eller hur de stavas. Men just själva innebörden, den har ju jag och alla andra som har det svårt med läsning också rätt till. Och det tycker jag är så sant. Alla har rätt till de här upplevelserna som jag beskrev. Jag hade när jag var liten. Att jag fick lov att lägga mig över en bok och gråta. För att jag kände mig lite klokare och lite viktigare när jag gjorde det. Alla har rätt att få läsa sig ut i en större värld, som Bob Hansson säger. Eller resa från en persons hjärna till en annan när man öppnar en bok. Och det är väl det allting handlar om egentligen, tänker jag. Att alla ska få tillgång till det. Nu ska jag avsluta lite grann. Men jag vill avsluta med ytterligare en anekdot från de här åren tillsammans. Vid ett tillfälle hade jag på Kulturcentrum Skåne där jag arbetar satt upp fullt med små lappar i ett rum där vi brukar sitta med vår bokcirkel. Men det var tänkt för hela huset. På lapparna var det frågor som handlade om läsning och litteratur. Det stod allt möjligt på dem. Det stod, hur många ord finns i världen? Vilken är den bästa bok du har läst? Vad betyder en bra bok? Och så vidare. Och tanken med alla de här små lapparna var att folk skulle läsa och kanske börja tänka själv kring ämnena. På en av de här lapparna jag hade satt upp hade jag skrivit frågan, varför finns det lättlästa böcker? Ja, och så satte jag upp den, precis som alla de andra frågorna. Och redan dagen efter när jag kom tillbaka in i rummet så såg jag att något nytt hade hänt. Någon hade satt upp en ny lapp. Här är lappen. Varför finns det lättlästa böcker? Så hade jag skrivit. Under hade någon skrivit, lite smått ilsket med en svart tuschpenna. Varför inte? Utropstecken. Och jag älskar det här, för det är precis rätt. Jag tänker att jag ställde en dum fråga. Ifrågasatt något som var självklart egentligen. Och jag fick svar på tal. Och det här sporrar mig att fortsätta arbeta på det här sättet.
Jag tycker det är helt fantastiskt att få göra det. För precis som vi hörde innan, det ger ju så otroligt mycket att få arbeta med litteratur på olika sätt. Och man ser också hur viktigt det är att alla ska få tillgång till litteratur på sina villkor. Så med det, så nu vet jag inte alls hur lång tid som har gått, om jag har pratat på jättefort eller om jag har pratat på alldeles för länge. Men jag tackar i alla fall för mig och är glad att ni har lyssnat och att jag har fått prata med. Om man har några frågor sen utöver det här, om det skulle komma någonting nu, så får man jättegärna mejla mig också. Min mejl är kc.jenny@telia.com och jag lovar att svara. Tack så hemskt mycket, Jenny. Det är alltid lika upplyftande att höra när du berättar om er bokcirkel. Och nu har jag fått några frågor här. Ska vi se. Dels är det då hur... Där. Hur går det till när en sån här bokcirkel skapas? För nu har ni ju haft den här så länge. Och det kanske är samma personer som har hängt med alla år, men hur gör man? Hur gjorde ni? Ja, precis. Den här bokcirkeln, som sagt, den initierades av Stadsbiblioteket. Det var en bibliotekarie som hade uppmärksammat att vi hängde mycket på biblioteket, helt enkelt. Vi var ju där och lånade böcker ofta och tittade efter musikböcker och konstböcker och så vidare. Så hon liksom hade en idé om att det skulle vara kul med en lättläst bokcirkel då 2013. Så hon kom helt enkelt fram och frågade oss. Och det var ju en lyckoträff i sammanhanget. Jag har läst litteraturvetenskap och som sagt älskar böcker. Så jag omfamnade det direkt. Nu, så den har ju hållit igång som sagt med alla dessa år. Det har liksom rullat på, någon har slutat och någon har liksom börjat. Men det är ett stabilt gäng som har varit med sedan starten också. Jag tror de är 50. Men det är då de som går på daglig verksamhet hos er? Mm. Ja. Är det fler i Lund som jobbar på liknande sätt? För jag menar, det finns ju många dagliga verksamheter, antar jag. Mm. Jag tror att just Stadsbiblioteket i Lund har försökt att skapa fler sådana här bokcirklar. Mm. Alltså fler grupper. För nu har de ju uppsättningar, hur många uppsättningar böcker som helst som man kan liksom använda. Men det har nog varit lite svårt att få ihop det. Jag tror att det krävs nog att det är någon som faktiskt förstår möjligheterna med det. Vad det ger gruppen. Och kanske själv är intresserad av litteratur. Det var en fråga till, men den har du redan väldigt stort svarat på, tycker jag. Det var, hur engagerade är biblioteket i det här med lättlästa bokcirklar? Ja. Det är ju deras, det är de som har startat upp det, en person där. Och Petra Rånberg som var bibliotekarie heter, det är hon som ställer in böckerna på biblioteket. Det är också ofta hon som har förberett och kollat upp den här tror jag skulle passa och sådär. Sen är det ett samtal mellan hon och mig i första hand och sen också med hela gruppen innan vi bestämmer en bok. Men, och vi träffar, det vet jag inte om jag sa, jag pratar på så snabbt för jag blir så nervös. Men vi träffas på Stadsbiblioteket en gång i månaden. Och sinsemellan, alltså mellan de träffarna på Stadsbiblioteket med Petra, så träffas vi på den dagliga verksamheten och fortsätter arbeta då. Antingen kreativt eller med högläsning eller på olika sätt med boken. Jag tänker, har du något råd till hur ska man få dagliga verksamheter att bli, vill jag ha en bokcirkel? Hur ska jag som bibliotekarie liksom entusiasmera så att det känns som att det är viktigt? Jag vet att en kommun här nere i Skåne, de var väldigt sugna på att försöka dra igång lättlästa bokcirklar för olika åldrar. Jag var där och föreläste och då hade de bjudit in, det var lärare och det var personer från boende och dagliga verksamheter. Och då berättade jag om hur vi arbetar och de fick möjlighet att på plats prata med mig om hur man gjorde rent praktiskt. Liksom. Och då var det ju, det kunde vara frågor som handlade om, ja men hur lånar ni böckerna då? Okay. Har man sina lånekort med sig? Alltså sådana här saker som man kanske tänker är hinder.
som man kan se som en svårighet om man inte vet hur det fungerar eller kan fungera. Hur gör ni om man inte alla gillar böckerna? Hur kan man ha en bokcirkel då? Alltså väldigt basala frågor som man kunde få svar på. Jag vet att den här kommunen också har fått igång flera lättlästa bokcirklar. Då så, välkomna tillbaka allihopa. Det är dags för tips om lättlästa böcker. Och det är Anna Fahlbräck från Linköpings stadsbibliotek som ska tipsa om det. Och hon håller snart på. Där är Anna, ja. Välkommen. Jag ser om jag hör dig också. Hallå, välkommen. Nu är det dags för boktips. Ja. Då ska vi se om vi startar en liten PowerPoint här som alla kan få ta del av sen. Ni får inte till det riktigt här med och starta den. Ska se, nu då? Nej, nu blev den så där felaktigt, va? Ja, nu. Ja. Det är lugnt. Nej, det blir fel igen. Gör om en gång till får vi se. Ja. Nej, det är som förut. Är det nu? Inte, nu. Är det rätt nu? Nu är det rätt. Ja, kul. Då, hej allesammans. Jag ser ju inte er. Jag heter Anna Fahlbäck och jobbar på Linköpings stadsbibliotek. Och jag ska presentera lite lättlästa titlar här. Och jag tänkte utgå från de titlar som blir uttagna till lättlästpriset. Och det har vi ju nyss fått veta vem det blev, men jag ska presentera en del av de titlarna som fanns med. Och det är lite roligt för det är Petra Romberg och jag från Lund som har läst alla de här titlarna. Det var 37 titlar som vi skulle läsa och välja ut 6 stycken titlar som sen skulle gå till en jury. Så jag ska ta mina favoriter här bland de här 37 titlarna. Så mina favoriter, de heter Inget kan stoppa oss av Camilla Jönsson, Bland drömmar och målarfärg av Anna Ahlund, Älskar, älskar inte av Ann Gomer, Kalla fötter och heta kyssar av Amanda Hellberg, Stå i kiosken av Sofie Berthet, Godnatt Mr. Tom som är en bearbetning, och jag är Zlatan som är också en bearbetning. Så är det Sköna maj av Eli Åhman Ovets, Leva tills jag dör av Ann-Charlotte Ekensten och En sten i hjärtat av Anneli Drevsen. Det här var mina favoriter. Inget kan stoppa oss av Camilla Jönsson. Det här är en bok från Hegas förlag som handlar om unga människor. Det är Adrian. Han älskar att vara i stallet. Där har han sin egen häst, Sandor. I stallet känner Adrian ingen stress och ingen oro
som han gör i skolan. Han har nämligen grav dyslexi och tycker det är jättejobbigt med läsning. Adrian och Sandor, hästen alltså, de tränar hopp. Och inga hinder är för svåra för Sandor. Och de tränar för att komma med i allsvenskan. Nu är de på en tävling och allt går fint. De flyger över hindren. Men så går något fel. Sandor, hästen alltså, hamnar mitt i hindret. Och blir svårt skadad. Och Adrian flyger av sin häst. Hur säger man adjö till sin bästa vän? Sandor dör. Adrian anklagar sig själv. Det var ju han som gjorde det. Det var hans fel. Adrians liv är slut. Han bestämmer sig för att aldrig rida mer. Han känner att han förlorar sig själv. Han förlorar sina vanor. Men sen går han tillbaka till stallet. Han har ju sina kompisar där, sina tjejkompisar som stöttar honom. Och särskilt Olivia. Allra mest. Det här är en mycket stark bok om känslor. Och det är en kille som rider och han har tjejkompisar och han är i stallet. Jag tyckte den här var en underbar bok att läsa. Om känslor och hur man klarar av svåra saker. Nästa bok heter Bland drömmar och målarfärg av Anna Ahlund. Det här är en feel good bok och den är med i en serie som heter Fixa serien. Den handlar också om unga människor. Här har vi Maja och hennes pappa. De har precis flyttat till en ny lägenhet och Maja tycker den lägenheten är ful och allt är slitet och gammalt och hennes rum ser jättetrist ut. Hon drömmer om att kunna göra om och fixa i ordning. Men hon har ju inte så mycket pengar. Så kommer en ny kille till klassen som heter Sam. Han är nyinflyttad från Umeå. Och han tycker om att fixa och dona. Och tillsammans så fixar och donar Maja och Sam med Majas rum. Och det blir riktigt bra. Den här boken handlar mycket om att våga. Fast man är ovan att göra saker och ting. Och känner sig utanför. För Maja, hon är ganska utanför i klassen och med kompisar. Men med Sam så får hon kompis. Riktigt härlig bok. Ja, min nästa favorit heter Älskar, älskar inte av Ann Gomer. Och den här är skriven på Lättläst förlaget just för personer med intellektuell funktionsnedsättning. Det här är en liten gullig historia om Jolly som bor på ett gruppboende. Hon ska fylla år. Och det blir mycket förväxlingar och missförstånd. Och det är starka känslor. Och Jolly blir ledsen. För det blir inte som hon hade tänkt. Det verkar inte som någon tänker fira henne. Men till slut blir allt bra. Och hon får en överraskning. Hon får åka motorcykel i sidovagnen. Och hennes pojkvän Lasse har varit med och fixat med det. Så den här boken, det är mycket bilder. Den är lättläst. Och det är lättläst på LL-nivås lätta nivå. Också en härlig bok om känslor och att det går bra. Romantik. Sen har vi de här böckerna som kommer från Rosa rummet av Amanda Hellberg. Kalla fötter och heta kyssar. Först tänkte jag när jag såg de här, vad är det här? De verkar lite fåniga, massa bilder och rosa och blommor och
Men det visade sig att jag tycker de här var riktigt bra. Det handlar om Sanna. Det är en ung kvinna. Hon jobbar i presentbutiken Rosa rummet. Och hon trivs jättebra med det. Men hon saknar en relation, en man i sitt liv att dela livet med. Och även också i den här boken så fyller Sanna år. Och hon känner att hur ska den här dagen firas? Och ja, hon, som sagt, hon saknar ju någon i sitt liv. Men hon får en riktig överraskning och träffar en trevlig ung man som heter David. Och nästa del som heter, det är inte kanske nästa del, man kan läsa dem separat, men den heter Heta kyssar. Och i den här så ska Sanna ha semester. Och hon vill åka till Italien jättegärna och hon älskar god mat. Och ja, men de har ju inte riktigt pengar, Sanna och David. Men så händer någonting så att de får istället åka på en liten riktig feel good semester tillsammans och lära sig laga italiensk mat på ett pensionat vid havet. Så det är också en riktigt mysig feelgood-bok. Och jag tycker det är bra språk i den här boken. Det är ju lätt att läsa. Korta meningar och mycket fina känslor. Och den är positiv. Man blir glad av de här böckerna. Ja, min nästa favorit heter Stå i kiosken av Sofie Berthet. Det är en serie som heter Storgatan 12. Det är en vardagsserie, vardagsberättelse. Den handlar om en familj i Sverige. Det är Nora som kommer från Marocko och Emil som kommer från Sverige. Och de har två barn, Adam och Kenza. Och Nora och Emil, de träffades i Paris och där fick de också sina barn. Men nu har de flyttat till Sverige. Och i den här boken, Stå i kiosken, då har Adam, sonen, börjat spela innebandy. Och nu vill klubben att Nora ska hjälpa till. Och Nora, hon undrar, men jag kan ingenting om innebandy, hur ska jag kunna hjälpa till? Men det visar sig att hon ska stå i klubbens kiosk och sälja korv och kakor när det är tävling. Och det kan hon. Och hon får också nya vänner. Jag tycker det här är en trevlig vardagsberättelse och det är också ett bra språk. Och den beskriver hur man kan våga fast man känner sig osäker och rädd. Och att man kan få nya vänner. Och få vänskap när man vågar. Godnatt Mr. Tom. Det är en fin, fin bearbetning av klassiken. Det är Johan Werkmeister som har gjort den här bearbetningen för bokförlaget Hedvig. Och vi vet ju alla vad den här berättelsen handlar om. Vi får följa William från Londons bakgårdar till Mr. Tom på den engelska landsbygden under andra världskriget. Vi fylls av känslor, rädsla, glädje, sorg och hopp. Och fastän jag har läst den här boken i original så rann tårarna. Så riktigt, riktigt bra bearbetning av Godnatt Mr. Tom. Och nästa bok, David Lagerkrans och Zlatan Ibrahimovic bok, Jag är Zlatan, är också en riktigt bra bok. Det är
vad säger jag, Vilja förlag som har bearbetat den till ännu mer lättläst än den lättlästa versionen. Det är Katarina Gabrielsson Edling som har bearbetat den. Och jag har varken läst originalet eller den förra lättlästa, utan jag har bara läst den här. Och jag tyckte också att även den här var riktigt fängslande och gripande. Och man kände att man lärde känna Zlatan. Så jag tyckte den var bra. Bra att det har kommit ytterligare en lättläst bok om Zlatan. Ja, så kommer vi till Sköna Maj. Det här är ju en jättefin bok som passar väldigt bra som högläsning för äldre. För här får vi träffa Maj. Hon är gammal, hon har sin rullator som hon kallar Rulle. Det är en helt ny fin rullator. Hon ska gå till frisören och få håret permanentat och fixat. Och när hon ska gå hem från frisören så sitter hon och väntar där på sin buss. Men det tar så lång tid. Och det är fint, härligt majväder ute. Så Maj bestämmer sig för att nej, jag tar och promenerar hem. Och på hemvägen så händer många äventyr. Först blir hon sugen på att gå på kondis. Det har hon inte gjort på länge. Och sen stöter hon ihop med sin gamla ungdomskärlek. Underbar härlig feelgood om kärlek på äldre dagar. Nästa bok, och det här var lite märkligt, alla de här tre böckerna som jag har på den här bilden, de handlar faktiskt om äldre som bor på äldreboende eller bor hemma själv fortfarande. Nästa bok heter Leva tills jag dör. Här får vi lära känna Vanja. Hon har just varit på vårdcentralen och får veta att hon har högt blodtryck. Hon är i 70-årsåldern. Hon måste komma tillbaka till vårdcentralen om några dagar och ta om blodtrycket. Men under tiden så har hon lite ledigt och hon kör till campingplatsen. Hon älskar sin campingplats. Hon har alltid en speciell plats där. Och när hon kommer dit så står en annan bil på hennes plats. Och det är Rolf. Och både Vanja och Rolf har mist sin man och sin fru sedan några år tillbaka. Och de två finner varandra. Och det blir en härlig story om att finna kärleken och ta vara på det som är bra i livet just nu. Det här är också en väldigt lättläst bok med korta stycken och korta meningar. Men jättefin story. Mycket bra språk. Sen har vi En sten i hjärtat. Den handlar om några som bor på ett äldreboende. Åke bor på ett äldreboende. Den här berättelsen börjar ganska dystert. En av dem som bor på äldreboendet, Rune, han har just dött. Så det är väldigt ledsam stämning. Och Åke är väldigt dyster. Men sen kommer Rafael, han jobbar på boendet. Och han läser tidningen högt för de boende. Och Åke lyssnar. När Rafael kommer till kontaktannonserna och läser om en ensam äldre man som söker mannen i mitt liv, då börjar Åkes hjärta klappa till. Åke har ju levt ensam hela livet. Han har aldrig hittat någon, aldrig vågat hitta kärleken. Det visar sig snart att den här mannen som har skrivit kontaktannonsen, han bor på samma äldreboende fast några våningar upp
som Åke. Och Åke bestämmer sig för att hälsa på. Och det här är också en härlig feelgood om att hitta vänskap och kärlek. Att våga visa vem man är. Våga visa sina känslor. Jättefin bok. Så det var mina favoriter. Och de vi till slut valde ut, det var ju Petra Romberg och jag. Som vi hade som krav att det skulle vara ett lättbegripligt språk. Anpassat för läsare med stora krav på konkreta och tydliga. Men ändå livfulla och känslosamma texter. Så valde vi ut Sköna Maj, Älskar, älskar inte, Kalla fötter, Bland drömmar och målarfärg, Godnatt Mr. Tom och Jag är Zlatan. De här böckerna fick juryn till lättläst priset att läsa igenom över sommaren. Och den som till slut vann lättläst priset, det var ju Sköna Maj. Och motiveringen till den lyder: Sköna Maj är en underbar bok som handlar om en äldre kvinna som upplever en ovanlig dag på väg hem från frisören. Som läsare rörs och berörs vi av hennes äventyr. Och även om det är en klassisk kärlekshistoria så är den här varianten en vi aldrig läst förut. Det är nya vändningar hela tiden och många hjärtliga skratt. Språket är rikt, lättillgängligt och omsorgsfullt genomarbetat. Med ordval som utmanar läsaren men på en överkomlig nivå. Sköna Maj är feelgood. Och det som är så bra är att det är korta naturliga repetitioner av vad som hänt i tidigare kapitel. Så det stöder minnet och gör att kapitlerna i böckerna lätt kan läsas vid olika tillfällen. Och för mig var det här den självklara vinnaren. Så att jag blev jätteglad att det var den här boken som vann. Sen tänkte jag berätta lite mer tips här. Jag tycker att vi har fått en ny kategori lättlästa böcker som jag har döpt. Valt att kalla läsvänliga böcker och de kommer från bokförlaget Hedvig. Och jag har gjort en helt egen hylla med de här lättlästa läsvänliga böckerna på biblioteket på Linköpings stadsbibliotek. Och så här ser det ut på den lättlästa avdelningen som ligger vid Ny i Sverige där de som ska träna svenska letar efter böcker. Så den ligger i anslutning till de böckerna. Och här är exempel på några av de titlarna. Och som har bearbetats och gjorts om. Och det är ju nya populära blandat med lite klassiker. Och det är alltså Hedvig förlag som har gjort de här bearbetningarna. Så 1793 av Niklas Natt och Dag. Man verkligen känner att man befinner sig på Stockholms gator år 1793. Hästhovar klapprar och pottor töms och ett lik hittas i sjön. Det är polispalten Mickel och juristen Cecil Winge som börjar undersöka mordet. Så den är väldigt livfull och bra återberättad. Och Lucinda Rileys populära serie om sju systrar. Jag bara tog en i mängden och läste Månsystern. Och det var väldigt enkelt att hoppa in i den och läsa om en av systrarna och upptäcka just hennes hemligheter. Och boken Nuckan av Malin Lindroth, hon har bearbetat den här boken själv. Det är ju hennes, hon som har skrivit den och berättat om hur det är att vara nucka. Det är också väldigt lätt och medryckande text som man blir sugen på att läsa.
Och det finns ju Camilla Läckbergs Vingar av glas. Vingar av silver menar jag. Och även den andra boken. Och häromdagen så hade jag in en kille som skulle låna något lätt. Han skulle låna någon deckare. Hans flickvän behövde träna lite på läsning. Och hon ville ha någon spännande Läckberg eller något. Och så eftersom han sa träna. Så frågade jag lite på hur bra hon läste. Ja, jo, men hon läser ganska bra. Men hon är ändå bara bott här i Sverige några år. Och då gick vi bort till den här hyllan med läsvänliga böcker. Och det passade ju perfekt för henne. Så hon lånade de här två Camilla Läckberg-böckerna. Och det finns också den här boken Dvärgen. Och det finns Selma Lagerlöf. Och det finns andra böcker som är bearbetade på ett väldigt läsvänligt sätt. Man kommer snabbt in i handlingen. Det är bra flyt i språket. Luftig layout. Mycket bra initiativ med de här böckerna. Och som Cecilia Beltramo sa, med högläsning så har ju vi på biblioteket en liten avdelning med tips på högläsningsböcker. Och där blandar jag lite noveller, en del barnböcker, gamla som man läste när man var barn själv. Och en del med rim och ramsor har vi fått förslag på från ett äldreboende, att de vill ha böcker med rim och ramsor. Och vi sätter ju även upp en del mycket lättlästa böcker här. Och bland annat från de här läsvänliga böckerna och även andra från LL-förlaget eller Vilja förlag. Och det har kommit lättläst med stor stil tre titlar. Mellan himmel och hav, Innan molnen kommer och Gustavs grabb. Och det här är ju Bibliotekstjänst som har gjort de här tre titlarna. Och det är väldigt bra att kunna och skönt att ha med stor stil när man har högläsning. För då kan man ha boken lite ifrån sig och ändå enkelt kunna läsa boken. Så jag hoppas det kommer fler titlar med stor stil och lättläst. För det är väldigt bra när man har högläsning. Sen vill jag bara tipsa om att jag tycker att årets lättläst pris, det har ju bara funnits i 3 år. Och det vore så kul om vi uppmärksammar det. Erbjud läscirklar, högläsning eller egenläsning, men framförallt högläsning, läsa tillsammans. Där man väljer bland de här 6 nominerade titlarna. Eller man läser kanske den som vann. Men det skulle vara kul och om många ville läsa bland de nominerade och sen kanske jämföra med den som vann. Vad tyckte man? Vilken var bäst egentligen? Vilken borde ha vunnit? Och jag tycker att det vore så kul om fler engagerade sig i lättlästpriset. För det är vi alla som använder lättläst och läser ur de här böckerna som kan nominera titlar. Och då gör man det till Studieförbundet Vuxenskolan centralt. Och det är nog lite tidigt att göra än, men efter årsskiftet så kommer man säkert kunna få börja nominera till 2023 års lättlästpris. Och jag ska bara visa Cecilia Beltramo och jag. Vi har försökt starta en bokcirkel här där man ska kunna välja att läsa högt från de 6 nominerade titlarna. Så vi hoppas att vi får en bokcirkel. Och vi har redan en bokcirkel med ett närliggande LSS-boende i ett av våra närbiblioteksområden. Så tack för att ni lyssnade. Och jag tar gärna frågor om det finns några. Tack ska du ha, Anna. Jag har en fråga som jag kom på när du pratade om de här läsvänliga böckerna. Mm. På vilket sätt skiljer de sig från lättläst? Vad är det som är läsvänligt med det? Ja, det som skiljer är ju att de känns som en full roman. De har ju liksom det uttrycket och det utseendet.
Och när man öppnar boken och börjar läsa den så är den, det går väldigt, det är ju mer text i en lättläst bok. Och sidorna är ju lite mer, liksom ser ut som en full roman, men ändå så är det så, sånt flöde när man läser boken, så det blir verkligen läsvänligt och man kommer snabbt in i handlingen. Och det är ju fortfarande en rakare handling än i en full roman, men den är ändå ganska flödig och berättar mycket. Så att det här är ju liksom snäppet lite över de lättlästa böckerna, men ändå enklare än en full roman. Ja, den är lite bearbetad alltså. Jo, den är ju bearbetad. Ja, men inte så mycket som en lättläst bok. Nej, den kanske är bearbetad på lite annat sätt för att kännas mer som en full roman. Mm. Men man snabbt tar sig in i boken och snabbt tar del av handlingen. Jag har en fråga till här. Tyckte ni som valde ut böcker till lättlästpriset att det var något som saknades bland titlarna? Till exempel någon genre eller så? Nej, däremot så fick vi ju, det var ju meningen att det skulle vara en skönlitterär roman. Det kunde vara en biografi också som var skriven liksom så att man, det blev en gripande story. Men vi fick ju in väldigt mycket andra böcker som var mer faktaböcker. Och det passar inte för det här priset, utan det här ska ju vara för just högläsning och bokcirklar och läscirklar. Så att visst, man kan ju ha det om fakta om demokrati och lätta friluftsboken och sånt där, men det här ska ändå vara som mer skönlitterärt, och det saknade vi, att det kanske borde varit ännu mer sådana titlar. Men vi fick titlar så det räckte. Så det däremot kan man ju säga att det saknas ju generellt böcker som platsar i lättlästpriset. Det är ju inte jättemånga titlar som skrivs med tanke på personer med intellektuell funktionsnedsättning. Men jag tror att Studieförbundet Vuxenskolan funderar på att bredda målgruppen lite, så man tänker lite bredare. Den här boken som vann nu, Sköna Maj, den var ju inte framförallt skriven för personer med intellektuell funktionsnedsättning, utan det var ju framförallt för äldre med demens. Men de som satt i juryn, och där sitter också personer med väldigt lätt intellektuell funktionsnedsättning, de älskade Sköna Maj. Så att om det är en bra story så passar ju den för många. Mm. Då så, tack än en gång, Anna. Nu ska vi ta en paus på 8 minuter. Vi är tillbaka då 14:50. Så gå ut och sträck på er och vifta lite på händerna, så kör vi sen igen.
Välkomna tillbaka ska ni vara allihopa. Då väntar vi på Pontus Plänge som förhoppningsvis snart hoppar in. Och då handlar det om läsning, gestalt, hej, och röst. Så sätt igång du Pontus, du får gärna presentera dig själv lite också först. Det ska jag göra. Ja, jag heter Pontus Plänge och jag är skådespelare och regissör. Och jag tänkte här idag prata lite grann om text, röst, gestaltning. Ganska enkelt, men några tips, några bra, saker som är bra att tänka på när man läser högt. Jag är uppväxt i en tid som jag antar att ni också, de flesta av er är, långt före smartphones, till och med mobiltelefoner, läsplattor, datorer och så vidare. Och jag är till och med uppväxt utan tv. Fastän alla mina kamrater när jag var liten hade tv. Men det, så det var lite, så det var fortfarande, det var liksom lite speciellt ändå. Så att i min familj var det väldigt mycket högläsning. Det var ett sätt att umgås och min pappa läste högt ofta för oss, hela familjen. Så, och det bär jag med mig väldigt mycket. Och som det är med minnen från barndomen så, så blir de allt mer närvarande ju äldre man blir. Så att på senare tid så har jag verkligen tänkt på det där och förstår vilken stor glädje jag har haft av det. När min pappa blev dement så diagnosen kom så hade han goda poäng på språket. Han kunde fortfarande uttrycka sig, han kunde fortfarande prata och formulera sig. Det kunde han ända tills han gick bort. Och det säger läkarna, det berodde på att han hade läst så mycket. Så läsningen är verkligen också hälsofrämjande för en människa med demens. Jag måste också säga någonting, om jag håller på att läsa en bok, apropå läsning, som jag läser tyst för mig själv, som är Karin Boys senaste bok, Vetenskapsjournalisten, som heter Europas mödrar. Nu blir jag lite som ni vet, boktipset. Ja, så här ser den ut. Och det som är roligt med den, det är att den handlar ju om DNA och vårt ursprung. Och i början så står det om att vi levde sida vid sida med neandertalarna under 100 000 år. Eller ja, ungefär i Europa. Och en stor skillnad mellan oss och neandertalarna som gjorde att vi överlevde. Det handlade om våra sociala förmågor, förmåga att skapa nätverk och vår förmåga att skapa konst som kunde skapa sammanhang. Så att konst, läsning, litteratur, ord, böcker, musik, det är helt enkelt stora evolutionära fördelar för människan och därför otroligt viktiga. Ja, fick jag det sagt också. Nu ska jag dela min PowerPoint här med er. Så där va? Syns det nu? Ja, det ser bra ut. Så bra. Att läsa högt då. Då kan det ju vara så här, tror jag, för många som inte brukar göra det eller som är ovana, att man upplever att det finns svårigheter. Vilka är dina största farhågor eller hinder när du ska läsa högt? Ni får gärna, det skulle jag säga också, ni får gärna kasta in frågor och så i Q&A under tiden om ni vill det. Och ni får gärna också kasta in här då om det är någonting som ni funderar kring som är farhågor eller hinder eller så som ni upplever när ni ska läsa högt. Men jag fortsätter lite så här då.
Det kan ju vara att det är frågan om rösten ska hålla för en lång läsningsstund. Man ska bli hes, tappa rösten. Är det att du har valt rätt bok eller fel bok? Är det att du inte vill tråka ut lyssnaren? Alla sådana där saker kan man göra någonting åt. Alla sådana där saker finns det enkla verktyg för att komma åt. Och det första verktyget är, tänk inte så mycket på det. Tänk inte så mycket på hindren. Utan tänk på läslusten. Var viss om att när ni har samlats för en läsningsstund så vill lyssnarna höra på boken. Det är en väldigt bra utgångspunkt för att känna att läsningen ska bli bra. Och fokusera då naturligtvis istället på vilka är de största glädjeämnet med högläsning. Utgår ifrån din egen lust till läsningen så blir också ditt fördrag bra. Det skulle jag säga är den absoluta grunden till det. När du har gjort det, kommit över hindren och kommit fram till att det här är ju egentligen väldigt roligt, då kan det vara bra att veta lite om hur rösten fungerar, att den ska hålla, för att slippa tänka på det helt enkelt. Och då är det så här att det är luften och andningen som är A och O. Och det är egentligen det enda som du behöver tänka på när du läser högt för enskilda människor eller i mindre grupper. Och nu ska det här inte bli något stort för det, men jag tänker ändå visa några bilder nu på detta. För att bara snabbt få en, för ni ska få en enkel genomgång på hur det här fungerar. Den allra, allra enklaste. Hur vet jag att jag andas rätt? Ja, det finns ett mycket enkelt tips. Och det är att man ställer sig upp. Man ser till att man står med tyngden på båda fötterna. Man känner att man är avspänd i hela kroppen. Och så andas man ut. Man blåser ut luften. Och så blåser man ut all luft man har. Och när man har gjort det så blåser man ut lite till. Och sen när man släpper på luften, då känner man att den strömmar ända ner i magen. Helt automatiskt. Och det är så det ska kännas varje gång. Det där kan man göra. Det är en väldigt bra övning. Blås ut luften så mycket du kan och lite till. Och känn var luften strömmar in. Då vet du var den ska vara någonstans. Andningsrörelsen, som vi kallar det, ska alltså fortplanta sig ända ner i magen. Man ska andas med magen. Det har ni säkert hört många gånger i olika sammanhang. Och sen är det ju så att luftströmmen som då sen trycks ut ur lungorna genom strupen, den får stämbanden att vibrera och det då det uppstår ljud. Jag behöver inte gå in mycket närmare på det, men sen fortsätter jag alltså den här ljudskapandet i själva munhålan. Och det behöver man inte tänka så mycket mer på. Det finns en sak man ska tänka på i munhålan om man får lite problem. Om man blir hes, då ska man helt enkelt se till att slappna av i tungan. Det är mycket enkelt, medan man läser. Mm. Så att när ni sen sätter er ner för att läsa, så sitt gärna med ryggen rak, båda fötterna i golvet och se till att ni andas med magen. Så kommer det bli mycket mindre hesa. Och då är det också så att om man inte sitter så säkert, om man sitter rak i ryggen och så där, så märker man också att luften räcker längre. Vi pratade förut här, någon som pratade om när det är lite långa meningar, krångliga meningar med många kommatecken och så vidare. Då är det extra viktigt att man sitter rakt för att luften ska räcka. Ja, vi hoppar vidare från talapparaten till det som kanske är ännu viktigare. Hur ska jag läsa för att låta intressant?
Och då är den första sak man kan tänka på, det är naturligtvis att sätta åhöraren och texten i centrum och inte sig själv. Det tror jag är ganska självklart för alla er, eftersom det är själva boken och intresset för boken och läsning som är intressanta. Eller det är det som är centrum för er. Men när jag då sätter åhöraren i första rummet, då kan det vara lätt hem, det tror jag ni vet, att ens ton börjar anpassa sig efter vilken läsaren är. Det kan vara så att man låter lite barnslig, om det är barn man läser för. Man låter lite gullig och pedagogisk om det är äldre människor man läser för att man antar att de kanske är lite långsammare eller har lite svårare att hänga med. Men mitt tips är, placera dig i jämnhöjd med din åhörare. Det vill säga, var dig själv och anpassa inte tonen efter åhöraren, utan efter texten. Det är, tycker jag, ett väldigt viktigt, jag tror att det är ett väldigt viktigt moment för att få fram texten. Ställ dig i jämnhöjd med din lyssnare. När du läser så skulle jag kanske ha skrivit det där i en annan ordning. Lyssna, gör dig medveten och förbered dig. För att få reda på hur man ska läsa en mening på rätt sätt eller en text på rätt sätt. Det vet man ju själv. Om man förbereder sig. Man läser på, man läser texten. Man gör sig förtrogen med texten. Lyssna, då menar jag här, lyssna på dig själv, öva lite, lyssna på dig själv och gör dig medveten om hur din frasering låter. Nu ska vi komma till det här. Det är berättelsen som ska framgå, inte orden. En text har ju, tänker jag, i enkelt uttryckt för en läsare, från mitt perspektiv, tre nivåer. Orden som bildar texten, som bildar berättelsen. Orden, texten, berättelsen. Och vad menar jag då när jag säger att det är berättelsen som ska framgå, inte orden? Jo, det är lätt hänt att om man ska säga ordet sorg så bör man låta ledsen. Det ska man akta sig lite för. Jag ska ta ett exempel. Den här texten, den ska jag återkomma till. Det här är en text ur en bok av Eivind Jonsson som heter Nattövning. Vi ska återkomma till den. Jag ska komma till det här, nämligen. Att uttrycka sig eller att vara uttrycksfull. Och det har väldigt mycket att göra med det här. Att inte låta de enskilda orden bestämma hur man läser meningen. Om jag nu gör ett exempel med ordet glädje. Pröva att säga ordet glädje glatt. Ni kan pröva där ni sitter för er själva. Och så lyssna och gör er medvetna. Glädje. Pröva att säga ordet sorgset. Alltså ordet glädje, sorgset. Glädje. Pröva att säga det med ett inre leende. Glädje. Det där är en bra övning. Att få fatt i själva, nu klarar jag till det lite. Vi fortsätter med en liten en text här. Hur betonar jag då en fras? Nu kommer jag vidare till
till en text. När vi nu går vidare och ska läsa en text, så undrar vi då, hur ska vi säga en fras? Jo, vi pratar om betoning. Vi pratar om huvudord och vi pratar om frasfokus. Frasfokus får vi genom att fokusera på verben. Här har vi det viktigaste av alltihopa. Nämligen fokusera på verben. Och fokusera nästan aldrig på de personliga pronomen. Om jag nu tänker mig att jag ska läsa en text. Och vill vara. Då är det väldigt lätt hänt att vi börjar betona och måla. Och nu har jag tagit en text av Tove Jansson här. Och nu tänkte jag läsa lite för att exemplifiera lite hur jag tänker att man inte ska göra. Min morfar var präst och brukade predika för kungen. En gång innan hans barn och barnbarn och barnbarnsbarn uppfyllde jorden kom morfar till en lång grön äng som var kantad av skog och berg så att den liknade paradisets dal. Bara i ena änden var den öppen i en havsvik för efterkommande att bada i. Då tänkte morfar, här ska jag bo och föröka mig, och detta är sannerligen Kanans land. Och då hör ni ju att jag fokuserar på orden, på ordens inneboende betydelse. Men ni hör också att själva berättelsen försvinner när jag fokuserar på varje ord. Tänk istället på text. Frasera med en ton. Och då brukar jag göra så här. Om det är en svår text. Nu pratar vi om svåra texter. Här. Kanske. När ni förbereder er, så ta en penna och så sätter ni istället för att fokusera på betoningar, så skriver ni siffror för det ordet som är viktigast i frasen, men också de ord som är nummer 2 och nummer 3. Min morfar var präst och brukade predika för kungen. En gång innan hans barn och barnbarn och barnbarns barn uppfyllde jorden kom morfar till en lång grön äng som var kantad av skog och berg så att den liknade paradisets dal. Bara i ena ändan var den öppen i en havsvik för efterkommande att bada i. Och då hör ni att det får en jämnare berättelse som blir begriplig. Några enkla fler verktyg för läsning. Kom ihåg att var och en har sitt eget sätt att läsa. Men hur ska jag då låta intressant för åhörarna? Det finns några enkla variationsmöjligheter. De här är bra att komma ihåg. Starkt och svagt. Hårt och mjukt. Snabbt och långsamt. Högt och lågt.
sant. Det här är nästan det viktigaste av allting när man sitter och läser med varandra. Pauser. Vi pratade som i början av högläsaren där, att lämna rum för när det är någonting som är svårt att förstå eller någonting som berör väldigt mycket. Pauserna kan man använda precis på det sättet. Flöde. Läs på. Ofta blir texten mycket mer begriplig om man binder ihop och läser på. Tystnaden före, precis innan man börjar, att skapa koncentrationen i rummet för att fokusera in på texten. Nu ska jag göra ett försök efter den här beskrivningen att läsa en text för er. Och ni kan följa med. Thomas Gyllem såg det sista mörka svallet efter begravningståget försvinna in på Nortullsgatan mot Norra kyrkogården. Han stod länge på trottoarkanten och trängdes mellan pensionerade herrar med rättfärdigt ärövrade magar, lediga kontorsflickor och familjeflickor med gripna ansikten. Man böjde eller blottade huvudet. Gesten var enkel och uppriktig. En ivrig skotsk terrier slet i sin rem nere vid en liten rund kvinnas fötter. Ett karamellpapper från någon sen julgransplundring i kvarteret lyste i rött och silver ute på gatan. Här inne i stan var gatorna sörjiga. Någon unge hade kanske kastat karamellen. Möjligen fanns sockermassan ännu kvar i pappret, upplött, uttrampad. Thomas tänkte, livet är fullt av omslag i vädret. En gång tyckte några att mannen i kistan var en pajas. En del att han bara såg bra ut. Det är märkvärdigt vad åsikten om en person kan ändras snabbt om han gör den stora insatsen. Livet. Kastar fram sitt liv till allmänt bruk med nöje. Han hade sett fanorna från skådespelar och teaterföreningarna. Känt igen några ansikten bland hedersvakten, de åtta männen. Och sett kistan glida förbi på sin tysta vagn. Så mjukt som om den burits av själva den tidiga vinterskymningen. Där borta på kyrkogården skulle de tända facklor. Man borde ha följt med en bit på den stora skådespelarens sista färd. Nu kom privatbilar och droskbilar efter, de hade bråttom. Hörde inte till gästerna men ville vara med och se. I en av de sista kände Thomas igen den tjocka men rörliga gamla Elvira. Hon manade på chauffören. Jag försöker visa med den här läsningen är att det är fraseringen och inte betoning som är det viktiga. Att det är berättelsen, att det är er egen. Personliga upplevelse av berättelsen. Som är det viktiga och som är det som ska gå fram. Jag ska backa lite. Vi ser.
till. Tre enkla tips. Verben. Nummer ett. Nästan aldrig personliga pronomen är nummer två. Och nummer tre är, för att inte bli hes, kom ihåg att sitta rakt med fötterna mot marken och andas med magen. Oj, nu. Förlåt mig, nu virrade jag bort mig lite det här. Ja. Ja, nu får ni ställa frågor istället, för nu jag är hemskt ledsen. Här kommer nu tack och lycka till. Jag är hemskt ledsen, jag tappade bort två bilder på slutet där i min så nu, ja, jag ber om ursäkt för det. Det är absolut ingen fara med det, utan tack så mycket. Dels kommer det då ett tack för så många bra tips här. Och sen är frågan, tror du att man alltid måste ha läst texten själv innan man läser den högt? Eller hur gör man om man inte hinner? Ja, alltså, naturligtvis skulle jag säga helst. Men är det så att man inte hinner, då tror jag man kan ta med sig de här tipsen om verben och att aldrig betona personliga pronomen. Då hamnar man väldigt rätt. Och sen är det klart att när man då om man då läser en text helt och hållet a prima vista då, första gången, så tänker jag så här, då kanske man får försöka ligga lite före med ögat och ta det väldigt lugnt. Så brukar jag göra, det vill säga att jag tittar lite på nästa mening medan jag fortfarande säger den nuvarande meningen. Det är ju en vanesak, men jag tror att när man blir en van högläsare så kan man verkligen göra så. Så att man får helt enkelt titta lite före och ta det väldigt lugnt. Och för att ta det lugnt så är ju också andningen viktig. Det vill säga, sitter man bra och andas ner i magen, då blir man också lugn. Och det tror jag också faktiskt är väldigt viktigt just om man läser någonting för första gången. Ja, alltså jag har en fråga om det här med andningen. Mm. Hur glömmer jag bort den? Förstår du vad jag tänker? Alltså om jag sitter och tänker på andningen så blir jag extremt andfådd. Jag tänker hela tiden att nu måste jag andas. Jag förstår. Då är det så här. Det är ju som jag skrev om de här hindren man har. Man tänker, man ska helst inte tänka på dem när man läser. Nej, precis. Och då är det klart att då kan det vara bra att göra övningen några gånger innan man börjar. Det tar ju bara någon minut eller två att sätta sig och till exempel blåsa ut all luften för att känna nu kommer andningen på rätt ställe. Nu känner jag hur andningen åker ner i magen. Och när den har gjort det, ja, då är det bara att börja läsa. Och då kan man ju också, om det då säger att man blir andfådd eller man blir lite hes, ta en paus. Blås ut luften igen kanske och se, nu kommer andningen in och så tillbaks i. Och också avspändheten, alltså det tänker jag, det är också en enkel väg till att andas rätt, att spänna av, känna att axlarna åker ner, att bröstkorgen är lugn, att man är avspänd i mage och rygg. Då kan man glömma bort andningen.
Okay. Då en till fråga. Gör du anteckningar till stöd i texter som du ska läsa högt? Till exempel då när du läser dagens dikt? Det gör jag ibland. Jag gör ibland anteckningar. Framför allt så antecknar jag var jag ska andas. Det är också bra tips på att veta var man ska andas. Så det gör jag ibland. Ibland kan jag stryka under ett ord om det är en mening som är lite krånglig. Man inte förstår vilket ord är det som jag måste frasera fram till. Vilket ord är viktigast här. Då kanske jag sätter det. Eller så gör jag de där ettorna och tvåorna i texten. Det kan jag också göra. Så att jag ser att där borta är ettan. Då är det viktigaste ordet. Då ser jag att det är dit jag ska sikta. Så det gör jag. Och ibland kan det vara om det är något namn, ett utländskt namn som jag inte riktigt vet jag ska uttala, eller om det är något sådana här uttals, såklart så gör jag ju också en anteckning i jag sätter ofta en liten, bara ett litet streck, ett litet snedsträck vid andning till exempel. En reflektion när du pratar nu om på något vis att inte att inte skymma texten och berättelsen utan liksom berätta den, återge den. Så är det ju, en väldigt stor skillnad mellan ljudbok och talbok. Ja. Ljudboken är ju egentligen en dramatisering och talboken är ju då gjord av myndigheten för tillgängliga medier. Och där är det, vad ska man säga, texten, boken som är basen. Och jag personligen har jättesvårt för ljudböcker, för jag vill bestämma själv var dramat ligger någonstans. Precis, och det är precis det som jag också tycker. Det är därför jag tänker att det är precis det här jag vill komma åt. Att det är att sätta texten i centrum genom att inte dramatisera. Helt enkelt. Jag håller verkligen med. Jag tycker att de mest dramatiska läsningarna är ju de där man låter texten vara i fred, därför att då får min fantasi göra jobbet istället. Precis som när man läser så att läs aldrig ordet glädje glatt. För då skyller man texten. Tack, det ska vi komma ihåg. Ja, är det några mer frågor? Nej, jag ser inga i alla fall. Nej. En annan sak som jag också naturligtvis är viktigt att tänka på. Jag tänker på när man, det kan vara om man läser för en äldre grupp där folk har svårt att höra. Och man behöver tala lite starkare kanske. Det behöver man ju göra för att men man behöver inte bara tala starkare, utan man måste ju naturligtvis också artikulera. Och det kan det också vara bra att bara värma upp läpparna och tungan lite innan man börjar. För att då blir det också, om de är uppvärmda, då gör de gärna jobbet själva. Och det kan vara så enkelt som att bara säga R några gånger, smacka lite med läpparna, man kan massera läpparna lite så här och säga P, B och D för att sätta igång läpparna och tungan. Det är sådana där enkla små saker som går fort och som hjälper väldigt mycket. Ja, stort tack Pontus för alla tips, och vi ska nog få ordning på andningen också vad det lider. Vi får kämpa på med den. Det tror jag. Men stort tack som sagt. Tack. Och, du vet ju att det här spelas in och kommer sändas i 2 veckor på vår YouTube-kanal. Och vi hörs ju vidare efter. Så. Ja. Då så, hörni, det börjar närma sig slutet här på den här eftermiddagen. Och den sista punkten är då, det här vill vi veta mer om nästa år.
Men först så ska jag berätta lite om vad som har varit under de senaste åren. Vi har haft temat som ett gott liv för alla om känslor och sex. Både och samtal inom LSS och demensboenden. Vi har haft tema när orden inte räcker till. Sång och musik som arbetsmetod med Yvonne Eriksen från Värsås bibliotek i Skövde. Vi har haft demokrati och mänskliga rättigheter. Att läsa för personer med grav demens eller grav utvecklingsstörning. Vi har haft läsa på olika sätt. Dels berättade då författaren Camilla Wallqvister om hur hon tänker och jobbar när hon skriver lättläst. Och Nora från Sandrinoparkens demensboende i Linköping berättade om hur de jobbar med musik, läsning och iPad. Sen har vi haft läsning för kropp och knopp med bland annat shared reading. Och vikten av hjärnstimulerande aktiviteter för att förebygga demens. Och vidga världen, äldre på vift med VR-glasögon bland annat. Och förra året hade vi uppdragsläsning. Då fick vi bland annat veta lite om DigiJag, som är ett projekt och en plattform för ungas deltagande. Och om att skriva lättläst och då om boken Sköna maj till exempel. Och samtliga dagar har ju då haft också presentation av nya lättlästa böcker. Så då tänkte vi att vi skulle göra en mentimeter. Inte omröstning ska jag inte kalla det för, mentimeterröstning kan vi säga. Och då ska ni gå in på mentimeter.com med telefonerna. Och svara på frågan om ni har något tema och några teman som ni är sugna på att få reda på mer om. Föreslag på föreläsare. Och den här kan ni väl börja fylla på nu. Och den kommer alltså ligga öppen så ni kan gå in på den till exempel när ni åker hem med bussen eller vad ni gör. Så den kommer alltså ligga öppen ett tag. Men skriv gärna något nu också så vi får se vad det står. Och jag fick en fråga om Pontus kommer skicka ut sin PowerPoint. Det vet jag inte än, men jag ska kolla det med honom. Ni får höra av er om ni har svårt att gå in på www.menti.com. Och sen fyller ni då i koden 83942667. Och här går då att bombardera med förslag. Mer eller mindre genomtänkta.